Hejsan, idag så ska jag göra en vlogg tänkte jag. För det var ett tag sedan, eller kanske inte var, det var några dagar sedan. Men jag tänkte väl att jag kunde göra en vlogg idag. Men vi kan väl börja med liksom att jag vill berätta lite vad jag har gjort de senaste dagarna. Inte för att jag har gjort så mycket, men jag har skrivit en liten lista. Det jag har gjort de senaste dagarna, det är att jag har druckit väldigt mycket O'boy. Jag, som ni kanske vet, älskar O'boy. Det är liksom my obsession. Jag kan inte gå en dag utan att dricka O'boy. Så att O'boy har jag väl halsat lite för mycket kanske. Sen så har jag också läst ut två böcker. Den första jag läste ut, alltså jag läste de här två samtidigt, så att det har tagit ett tag att läsa ut dem. För jag som sagt läste dem samtidigt. För en har jag läst hemma och en har läst i skolan. Så att den här har jag läst hemma, det är Warriors. Och nu har jag egentligen läst ut den. Och detta är den första av tre som jag har. Jag vet inte om det finns mer ute, men skitsamma. Den har jag läst ut, och sen så har jag även läst ut A Court of Thrones and Roses. Och den var så himla bra, så att jag är jättetaggad på att läsa den andra uppföljaren då. Jag har faktiskt beställt några böcker som jag ska göra en haul på, tänkte jag. Så det ska bli skitkul, så att jag älskar den här boken. Jag ser jättemycket fram emot att läsa nästa. Så att yes, böcker har jag läst ut. Och det är härligt. Jag har även upplevt våren. Det var faktiskt vår häromdagen. Nu kan jag väl inte påstå att det är så mycket vår längre, men det var jättesoligt och man kunde gå ut i liksom kallare kläder, eller man ska säga, utan att frysa. Och det var jättehärligt. Men nu är det som sagt inte jättemycket vår längre, men det snöade igår. Men jag tog vara på våren så länge den var här. Sen så har jag sett på massa filmer. Alltså att krypa ner i min säng sent på kvällen och se på film, alltså I love it, alltså verkligen. Jag har sett A Walk to Remember, alltså en sån himla fin film. Sen har jag sett Endless Love, och jag tyckte den var så bra så jag såg den två kvällar i rad. Den är så himla bra. Jag har sett The Fault in Our Stars. Jag har sett, vad mer har jag sett? Jag vet inte, jag har sett mycket film i alla fall. Och det var ett litet tema på de här filmerna, alltså lite mer romantik. För att, jag vet inte, jag tycker det är så härligt typ att gråta över fina saker. Jag är väldigt blödig, så att jag blir lite emotional under sådana filmer. Men jag tycker det är liksom så himla härligt att gråta över fina saker istället för att gråta över tråkiga saker. För att jag har varit lite nere de senaste dagarna. Och ja, då har jag väl tyckt det varit lite trevligare att gråta över något fint istället för att gråta över något trist, som sagt. Ja. Men kom igen. Vänta, vem är du om jag får fråga? Ja, men det ser du väl. Jag är ditt inre jag. Okej, vänta, va? Så att mitt inre jag har lila hår, alltså. Uppenbarligen. Men hallå du, ryck upp dig. Men varför är du ens nere? Eller så, jo, det borde ju egentligen jag vet, därför jag är ditt inre jag, men alltså kärleksproblem, du vet. Alltså, hur ska man låta bli att tvivla på sig själv när man inte liksom blir gillad tillbaka? Kom igen, ditt liv går inte under på grund av en kille. Ryck upp dig, kom igen, hitta på någonting. Gå ut i en fin dag. Ja, men det har du verkligen rätt i. Jag får, absolut. Vi går och gör någonting. Vi har lite kul. Okej, nu kör vi. Vilken härlig dag. Eller, vänta. Nej. Lisa, men ligger du kvar på sängen? Har du lust att åka någonstans? Jag kommer. Okej, så det som händer nu är att vi är på väg till Torp i, eller är det i eller utanför Uddevalla? Det är frågan. Till Torp, ja, i alla fall. För vi ska bland annat till IKEA, för vi ska ha lite grejer, obviously. Och så, jag ska ha en dammsugare till mitt rum. Lite såna grejer. Så det ska bli trevligt. Eller hur? Ja. Jag bara. Jag är inte så förtjust i varken hopping och absolut inte IKEA, men det är ett nödvändigt ont. Ja. Framme vid The Isle Giant. Det är giganten i alla fall. Vi ska kolla på dammsugare.
to moi. Wow, vad spännande. Nej, to, verkligen inte. To moi. To moi. Är det franska? Ja, det var väl väldigt halvfranska. Nej. Ja, just det. Jag skojar. Här finns de ju. Där. Jag ska se några som står upp. De är coola. Och lätta att gömma. Question mark, question mark. Ja, det var den här som var den billiga, tror jag. Ja, det är det. Musiken här inne är ju väldigt charmig. Vad är 20% av en 1000-lapp då? Jag vet inte, men jag vet att den kostade men 700. Lisa, för det stod på hemsidan. Den. Sorry, sorry. Jag vill veta av dig. 700? 20% av... Men jag vet inte, mamma. Jag kan inte procent. Vi upptäcker precis att den är slut. Tar köpa en har du Ikea dammsugare? Jag vet inte. Varför kör musiken? Jag fick liksom så här en feeling här. Självklart så har ju någon satt ett Marcus och Martinus som bakgrund. Jag frågade precis mamma vart kassan var. Ja, man undrar ju vart det är någonstans. Let's go. Nu har vi köpt vår dammsugare. Min dammsugare. The vacuum cleaner. Let's go. Nu är vi klara på Elgiganten. Nu ska vi till Ikea som är precis bredvid. Men vi tar bilen dit för vi är lata. Nej, annars måste vi bära jättelångt. Ja, jag kör lata. Vi ska köpa botskivor och det. Ja, exakt. Och det är lite kul för att mamma skämtar alltid om att jag är korkad. Eller jag tror inte att det är ett skämt, jag tror det är allvar. Så att då brukar vi säga att jag är med i The Club of the Corks. Så vi hade lite kul på Elgiganten. Fast du var också Club of the Corks förut. Ja, så är det va. Men så kan man inte säga till sin dotter. Det går jättebra. Våran fina Tesla. The beauty from the woods. Vi kan ju ta den här. Jag kan sitta här. Eller du kan sitta där. Men det var fel. Nej, det var rätt. Ska vi ha en sån? Jag tror det är fel. Där har hon en. En sån, de stod ute. Så vårt första kap. Det är en sån här. För att ha glas och mugga på. Mamma, vad tycker du om denna? Den? Till mig, eller kanske den här. Den heter nästan Hermione. Hermine. Nästan. Nästan. Ja. Ja. Lite så. Fast den är brun och sånt. Det matchar inte mitt rum. Vi skiter i det. Jag kan inte bara köpa allting för att det låter som Harry Potter-grejs. Det funkar inte så. Nu har vi kommit till lagret här. Men vi har missat lite saker. Typ stols, dyna, diskställ och sånt. Så jag vet inte. What are we gonna do? Jag tror att vi tar en genväg. Ska vi lämna barnen här? Ja, vi får nästan göra det. Vi har gått tillbaka nu och kollat på sittdyner. Men man måste gå upp till möblerna, till matavdelningen för att hämta dem. Och det pallar inte vi. Så att nu håller vi på att försöka hitta ett annat sätt. Och då tänker vi kanske en grå filt. Jag vet inte, nu försvann mamma så jag får gå och leta efter henne. Nu hittade vi en precis vid lagret. Och passande. Vi håller på att plocka åt oss det vi ska ha. Och jag fick ett jätteroligt sms från min manager på Splay. Angående en sak som är 90%, typ 99% säkert kanske, att det ska ske. Inom en snar framtid. Så det ska bli kul. Detta kanske inte är det bästa sättet att trösta sig själv på. Men... Vad har du köpt nu då? Lite tröst. Tröst till vem? Ja, glad alla hjärtas dag till mig själv i efterhand. För att jag blev dissad. Känns bra. Ja, man tager vad man har. Okej, nu är vi vid bilen och här har vi alla våra grejer. Och ni fattar, alltså de här bordsbenen, de typ ramlar hela tiden i dörren ut, den där snurrdörren. Det var lite pinsamt, men vi klarade det. Åh, vad gott. Tack Marobo för att ni skapade de här. Åh. Nu blir jag på lite bättre humör. Åh. Jag är min egna Valentine. Okej, en till.
samma sa precis bara, åh, usch, för Planet Shakers. Men de är så bra. De är så bra. Hej! Tja, har allt gått bra eller? Jo då, jag har haft det väldigt kul. Det var verkligen så här välbehövligt. Och du har kommit över killen nu antar jag? Hallå Lisa, du kan inte köpa all hjärtans dag-choklad när du försöker komma över någon. Det är fakta. De har på rabatt. Verkligen. Nu har jag i fall kommit hem. Och jag har fått med mig galgar. Jag har köpt en dammsugare. Choklad som inte har någonting att göra med honom. Nej men jag har haft det väldigt kul i alla fall. Och jag tänkte helt enkelt ta och avsluta den här vloggen nu. För att ja, jag ska städa och jag ska fixa upp den där dammsugaren. Kolla hur man gör med den och sådär. Men ni kan jättegärna ta och gilla den här videon ifall ni tyckte det var kul. Och ifall ni vet att jag ska göra fler vloggar. Och sen kanske ifall ni vill att mitt inre jag ska vara med igen. Hallå du förresten, tack så jättemycket för att du hjälpte mig. Det betyder jättemycket. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå!